Hallå, Apel! Ja, men hallå, Dogge. Nu är Dogge... Filma en Dogge smyger. Ja, då. Vad gör Apel? Du, håller på att förbereda. Ja, det är ingen vlogg det här. Nej. Och nu är Apel tillbaks. Jajamän. You back on YouTube. I'm back, Dogge. Apel. Pappi. Hallå. Länge så vi ser dig. Så! Jo, mycket cuties! Är du trött? Ja. Dina glaser på dig. Och koftan igen. Ja. Du är hopplös. Alltid samma. Vad är du? Ja, det har du på. Inte bra. Nej. Nej. Åh, jul! Christmas is back. Julen är snart här, typ. Men ni får inte. Du... Och min bror får inte äta upp allt godis. Ja. Hur är det med Pu? Pu mår fint. Sen ska Dogge få se när jag lagar mat. Ja, vi ska laga vårt. Du ska laga vårt kyckling med grönsaker. Och nudlar. Och det här, vad det nu är. En lime. Ja. Soja. Eller sån här soja. Sån här, guys. Sweet chili. Ja, men nu jag har jag smyget på dig. Nu har jag smyget på dig igen. Ja. En dag i smyger med pel. Ja, det är bra, alla tittare. Och glad höst. På vi önskar. Glad vinter nästan, kan man säga. Ja, inte riktigt än. Aj. Oj. Åh, pumen. Puh, vad är det för en puh? Nej, puh för ja, vem är puh egentligen? Är det du eller du? Ja, men då vill vi tacka för oss. Gilla. Kommentera. Prenumerera, se på. Ringklockan. Och dela. Så missar ni aldrig nästa video med Pu. Eller mig. Vi ses. Glad höst. Tack för mig. Hej då. Hej då.